Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Vi ska gå igenom ekosystem med ersättningsmetoden. Ersättning, vet ni kanske vad det betyder? Det betyder att ja, man kan ersätta en bokstav med en annan till exempel. Okay? Eller en bokstav eller variabel med en annan variabel. Ska vi titta. Här skulle vi lösa den. Okay? Och sen jag ska visa er sen också för att rätta er om ni har gjort rätt så ni kan använda grafisk lösning också. Så den som jag skulle kunna göra sen. Okej. Var ska jag skriva? Därför att vi skulle ju titta på lösningen sen grafiskt. Ah, vi kan väl ta här A här nu då. Okej. Då har vi I är lika med negativ 3x och sen I är 3 minus x menar jag, I är lika med 3x minus 1. Det betyder att de är lika. Och det kan vi göra där. Alltså 3 minus x är lika med 3x minus 1. Eller tvärtom. Vi kan göra så här också. 3x minus 1 är lika med 3 minus x. Det är ingen betydelse. Okej? Okay? Så har vi plus x där. Plus x. Sen plus 1 där. Plus 1 där. Så den här är 0. Den där är 0. Så är det 4x är lika med 4. Det där vi båda led med 4. Så är vi x är lika med 1. Så jag skriver här nu då. Svaret här. X är lika med 1. Sen I löser vi. Ni kan använda en av dem. För att lösa. Så är vi I är lika med 3 minus 1. Alltså x är 1. Så är vi I är lika med 2. Så skriver vi 2 där. Okej. För nästa. Då har vi B där då. Och vi gör också. Så har vi sagt x minus 2 är lika med 4 minus 2x. Och där har vi 2x där. Därför den är minst. 2x där plus. Sen minus 2 där. Nej, plus 2 där. Plus 2. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi 3x är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi x är lika med 2. Så har jag här nu då. X är lika med 2. Sen kan vi använda en av dem. Så har vi I är lika med x, x är ju 2. Så 2 minus 2. Lika med 0. Så har vi I är lika med 0. Okej. Okay. Ska visa den genom att använda grafisk lösning då. Ska bara förbereda. Okej, okay? Som ni ser där så har jag den gamla fortfarande från förra gången. Men jag kan skriva den nya då i A. 3 minus x där. Och sen 3x minus 1. Okej, okay? Och sen draw. Okej, så om jag vill veta den där punkten så använder jag G-solve F5 och sen F5 igen, intersection. Så har vi 1 och 2, då har vi gjort rätt. Okej, ni behöver inte kolla facit om man säger så. Och nästa, exit igen, då skriver vi x minus 2, x minus 2. Ni behöver inte delita de gamla. Ni kan bara skriva över. Så 4 minus 2x till exempel. Då skriver man över det. Okej. Okay. Där är det punkten. Så har vi G-solve, F5 och sen F5 igen. Där är 2 och 0. Då har vi gjort rätt. Då har vi fått samma. Okej. Okay.